Välkomna till Starcar Sweden. Idag så ska vi maskera E30 för vi ska lacka kromlisterna. Sen har jag nya röggfilter här. De där är äckliga och fula. Och så har vi köpt toningsfilm för vi ska tona av baklyktorna. De är lite för ljusa tycker jag. Så blir det bra så kommer vi köra på det. Så vi sätter igång, maskerar, byter röggskyltar, tonar lyktorna. Jag tycker det är bra. Tycker det är jättebra. Ja. Ja, vi har bytt ut de här gamla äckliga. Du kan visa, det är ju från det här till det här. Något man inte tänker på. Det gör mycket med röggskyltarna. Fast alltså, du kunde gjort rent den gamla. Nej. Sen har vi börjat maskera här. Vad har vi gjort det mesta? Jag har maskerat där, ja, inte nästan bra. Allt, men inte allting. Så har vi tagit bak också, det blev också fräscht. Så har vi fått på ett nytt emblem. Sen ska vi tona lyktorna. Det kommer nog bli riktigt nice. Det är mycket jobb med det här med kromet. Kan vi se det här vid rutorna? Det här och här. Det går ju liksom inte att göra chrome delete på ett enkelt sätt. Det är typ plastlister. De här vid sidorna skulle gå att göra chrome delete på. Men ska man spruta på någonting överhuvudtaget känns det nästan bättre att spruta på allt bara. Så vi täcker in det ordentligt. Sen kör vi igång bara. Spruta på. Ja. Bara fortsätta. Vi har rubbat upp ytan så att det fastnar på kromet. Maskerat så mycket som vi känner att det behövs. Så nu sätter vi igång och sprutar på bilen. Sen när vi tar bort det så kommer vi halva bilen. Alltså. Halva foliet följer med så får vi foliera om i bilen igen. Du läcker igenom. Tänk om den gör det. Ja, det är bara att foliera om. Du som sprutar på. Det här borde vi gjort innan typ. Ja, alltså, så att man inte behövde bry sig om foliet och masker och grejer. Bara slipa bort det som blir överflödigt. Ah, ni förstår principen. Vi fortsätter så får ni se lite före och efter från ena sidan och andra sidan. Där det är krom och där det inte är krom. Det här blir skitbra. Ja, berätta lite. Vi har lagt två lager, alltså färg. Och sen nu är det klarlack efter det har torkat. Yes, det är inte så varmt här så vi torkar inte så jävla fort heller. Det ser bra ut som fan. Men frågan är hur det ser ut när vi drar bort. Det ser väl ut så här under. Tänk om det är svart på foliet. Jag måste ta kolla. Nej, låt det vara. Ja, det är fan svart alltså. Nej, men vi kör på klarlack. Och sen kommer vi fortsätta lite grann runt omkring. Sen kanske vi hoppar på och gör baklyktorna. Så att det inte blir så här för mycket. En hel video med att sitta och bara spraya lister. Det är inte så roligt. Det skulle inte jag själv heller vilja kolla på liksom. Vi vill göra sånt som ni gillar att kolla på. Ja, vi tonar lite grann. Så får ni se hur vi tonar lyktor igen. Det är många som inte har sett säkert. Vi har aldrig gjort tillbaka. Nej, vi har bara gjort framlyktor. Så vi kan ju, det blir de första bak. De flesta brukar ju spraya bak för att det är enklast liksom. Ja, men vi kör första baklyktorna. Nej, de är så enkla också. Ja, det är inte så mycket former. Så ja, vi fortsätter. Så när vi är klara med det där så river vi bort det så får ni se hur det ser ut. Sen så hoppar vi på baklyktorna och tonar dem så får ni se hur vi gör det. Sen ja, i princip blir det samma sak på hela bilen så får vi se vad vi hittar på. Ja, eftersom du fick lacka Mo
Så är det jag som ska tona. Nej. Svar jo. Han har redan gjort precis. Så nu ska vi sätta igång med toningen, vet du. Jag vill göra det. Det är helt Biltema kit där ju. Biltema kniv, Biltema toning, Biltema lack. Biltema lack. Förmodligen från Biltema. Nej, det står Ikea. Det är samma sak. Ja. Lägg lite timelapse på det. Tycker du? Ja. Tycker du? Jag har gjort det så många gånger. Så... Du kör väl det? Ja. Helt klart, men du kan ju visa andra sidan. Få med båda. Den här sidan är med kromet och så fula lyktan. Så kollar man här. Ful lykta kan du inte säga. Tänk om någon annan har likadan. Ja, då får de tomma. Och så kromet är borta här. Det är säkert många som frågar, eller det är många som frågar, men det är säkert många som kommer fråga om vi kan tona deras lykter. Just nu gör vi inte åt andra, eftersom vi vill göra ett proffsigt jobb och det vill vi verkligen göra det 110% när vi gör åt folk och ta betalt för det. Så svar på den frågan nej, så länge, så ni vet om det. Nu är den klar. Så då, alltså. Det här blev mycket, mycket bättre. Shit, vad bra det blev. Ja, ser galet. Det ser ju gammalt ut. Det där ser för nytt ut. Alltså, det passar inte in med bilens. Själva bilens. Mina är snyggare. Det är original. Jag vill ju ha originallyktor egentligen, men jag har inte hittat några. Men det här var skitbra. Ja, jag är nöjd som fan. Nu fortsätter vi med den sidan. Nu ska jag lägga klarlack på listorna. Ja, så fort det är klart, då river vi bort det så får ni se hur det blir också. Du kan ju göra andra listan. Ja, jag kommer köra på. Så ja. Kan du, det är ingen idé att jag står på när du Nej. Sprutar. Så, det blir skitbra. Så, dag nummer 2. Vart ingen toning på rutorna. Niklas hade lite mycket att göra. Så vi sköt upp det till måndagen. Och den här videon skulle släppas på fredagen idag. Och vi har haft fullt upp. Jag och Mo har jobbat i verkstaden, så vi har inte hunnit hålla på med våra egna bilar. Ibland blir det så, så ni får se den här videon någon annan dag. De ska hålla på lite grann i Daniels bil. De ska ta bort det vita på baklyktorna. De kommer tona. Jag har fått nya intercoolerrör, eftersom jag inte vill ha slang så här hela vägen. Så jag har beställt nya. Men vi drar ut så får ni se hur BMWs krom delete blev.
Vi är inte helt klara. Framrutan och bakrutan är kvar. Men jag tänkte fixa det nu i veckan. Men från sidan, det har varit jävligt stor skillnad. Jag skulle spara till ena sidan och visa er, men alltså det gör jättemycket när allting är svart. Så ska jag vingen och backspeglarna skickas in på blank svart lack också. Så det blir matchande. Jag tycker det blir skitbra. Sen har vi mosbil och fixa också. Min stötfångaren kvar bara. På den här sidan också. Finishen vart rätt så bra också. Fast vi körde med sprayburkar. Och maskerade på plats. Tack så fan att ni har kollat på den här videon. Det blir inte så mycket mer. Gör en tumme upp och prenumerera. Så hörs vi nästa gång. Ja. Det går inga bra med den här jävla skiten.